det var inte riktigt lätt att få jobbet, så jag var tvungen att ringa runt för en massa olika mackar. Men tack vare min envisenhet så snackar de jag. När jag ringde runt så gick det väldigt bra. Med Hejbob. Aha, Hejbob. Utan Hejbob skulle jag inte ha haft det. Hej då.